Ja, minsann, kära vänner, så var det då dags igen. En ny vecka går mot sitt slut. Och det har varit en lite händelserik vecka. Kanske lite mer händelserik än föregående. Det verkar vara så. Det verkar vara som att vi blir lite sansbådda i någon enstaka liten del faktiskt. Ja, så verkar det vara. Ja, vad handlar allt här om? Ska jag dra det här med folkbildning och stingoperation? Eller hänger ni med på den? Alltså jävla tjat, okej. Ja, men då tar jag inte det då. Så, jo, det gör jag förresten. Det här handlar om jordens genom tidens största folkbildningsprojekt som grundades på en amerikansk stingoperation. Det var bara det, det gick fort. Ja, så är det. Och ja, det händer grejer, det kan man ju säga. Det måste till och med en svensk sverigedemokrat eller miljöpartist märka i det här läget. Calcutta by night liksom bara. Ja, kära ni. Det är helt fantastiskt. Vi skriver den 26 augusti 2022. Och då, på en fredag, är det som alltid på fredagar. Då är det dags för det i Svenska Akademin och dess ordlista införda ordet fredagsmys. Ja, det är ju för gulligt alltså. Och man får ju säga nästan vad man vill då. Men inte riktigt på Facebook kanske. Mark Zuckerberg sitter lite dåligt till där alltså. Facebook ligger lite pyngligt till över lag skulle man väl nästan kunna säga, va? Det känns lite så. Faktiskt. Speciellt. Mycket speciellt. Och jag tror vi börjar lite hemma vid, för det här med Facebook vet vi, det har ingenting med Sverige att göra, alltså överhuvudtaget. Facebook betalar inga licenser till, ja, de gamla vanliga. Och de här gamla vanliga egentligen. De där som har amerikanska justitiedepartementet ovanpå sig. Och nu visar det sig att det här justitiedepartementet har hållit på och fifflat med valet alltså. 2020 där alltså. Det var ju tokigt hur det blev så. Det har de gjort tillsammans med FBI. Och för övrigt en del andra underrättelsetjänster också, verkar det som. Jaha. Ja, det är lite udda kan man nog kanske säga då, ja. Men det innebar på något vis att den amerikanska militären la sig i det här spelet. Och då hamnade liksom militären som ska skydda konstitutionen och befolkningen ovanpå Department of Justice och FBI. Så märkligt. Så innerligt märkligt. Och det innebär att Ericsson är någon form av... Ja, det är också kontrollerat. Ja. Och inte nog med det tror jag faktiskt. Det fanns en exekutivorder från i maj 2018 där. Det var någonting om kopplingarna till bolag i anslutning till det här. Jaha, så det blir hela investorsfären alltså. Ja. I så fall så blir det ju så. Men det handlar ju som vanligt om, i grund och botten bara, antingen finns den djupa staten, eller också finns den inte. Det är inte svårare än så. Det är allt vi behöver veta. Ja, som sagt, för finns den djupa staten så finns det krafter som verkar emot den samma då. Ja. Och det är ju lite speciellt. Och här hemma blir det naturligtvis ytterligt speciellt. Just på grund av att vi befinner oss i kärnan av det här spektaklet. Är det inte det magnifikt så sägas? Eller vad ska vi säga? Dråpligt kanske snarare. Det är mera pilsnerfilms beting på det här. Jag gillar Thor Modén och Julia Caesar. Jag gillar inte Åsa Nisse som möjligt. Jag tyckte att Kjell Bergqvist i den senaste varianten där är väl värd att titta på. Den som inte ser vad det handlar om då
får titta igen helt enkelt och tänka efter. Men det var bra, det är en bra film alltså. Fast kanske ur, för den som inte förstår vad det handlar om, så kanske det är den kanske sämsta filmen som någonsin har gjorts alltså. Men den är för dråplig, det måste man säga. Ja, och det kalla kriget var ju för hemskt alltså. Ja. Och ironin i teatern är obetalbar nu när man så att säga gör en stor kontrollövning av försvarsberedskap och 700 soldater övar i Kalix, alltså i princip runda slängar en halv bataljon alltså nu. Det är ju inte så mycket i och för sig då, alltså det är väldigt lite med invasionsförsvarsmått mätt. Men man får ju vara glad för det lilla, det ta vad man har, som Kajsa Warg sa när hon tog av sig trosorna. Det är lite så i svenska läget just nu, för det är lite kärvt det här med, i det här läget så är det en riktig brytningstid alltså. Det här när man kommer på från den djupa statens sida, alltså koryféerna, paladinerna, de fattar liksom att fan, vi har gått i en fälla alltså. Och Husse har inte sagt något. Undrar varför inte Husse har sagt något. Vad kan det bero på? Hur kan det komma sig alltså? Vilken neslig lojalitet alltså. Har de förrått oss alltså? Fan alltså. Ja. Det här med Charlie Picture. Estonia. Vad snabb han var med sina slutsatser. De verkar komma lite på skam här nu. Verkar det som. Jättemärkligt. Vad kan det bero på? Vad kan det möjligen bero på? Det verkar som att till och med alternativmedia är tvungna att ta tag i den här saken. Jaha, ja, det verkar vara. Ja. Men alternativmedias förståelse för de processrättsliga delarna, den är väl så där kanske, möjligen. Det här med abolition, det har de inte klart för sig. Det är alldeles säkert, ja. Ja, men vi har ju i alla fall läst att det är ingen minister som ska hållas ansvarig, ingen som har varit inblandad där som ska hållas ansvarig. Hur det nu kan komma sig innan den ens har gått i åtal. Men passar lite in på den här abolitionshistorien där. Men det är ju bra att ha sedan den gamla monarkin. Ja, för en demokrati, det har vi aldrig haft i den meningen i alla fall. Och, ja. Frågan är vad vi har haft förutom fascism egentligen. För fascism är ju trots allt när enskilda intressen kontrollerar samhället. Ja, det är ju det. Det är ju det. Det där är lite tråkigt kanske. Och ja, många tycker att det här är, och många hänger ju fast vid sina så att säga käpphästar, och möjligen kan man väl säga så här att med hänsyn taget till det vi börjar med, det här med amerikanska militären, att de lägger sig i det här nu eller har gjort det, men ännu inte öppet, utan då kanske man behöver liksom en mera flagrant överträdelse, alltså att man förbryter sig riktigt mot konstitutionen och sådär, som till exempel hävda självständighet eller utropa nya delstater och såna här grejer. Det skulle kunna vara en sån grej alltså. Det skulle vara ett get go alltså. Skulle det kunna vara, för i det här tycks det också handla om att lura motståndaren hela tiden till att förgöra sig själv alltså. Och när de gör jobbet med att förgöra sig själv, då kanske man inte ska störa dem allt för mycket i den verksamheten. Det går kanske inte att göra det mer effektivt än vad underlivsporslinet beskriver nu. Alltså det finns en liten bild där på, från Twitter då, som ja, Mr. Snakemore har gjort. Alltså. Men det är väl lite så det är va? Jo, han undrar lite försynt om... var det här riktigt smart? Liksom, ja, säger jag då. För fan, det här var skitbra. Vi synar hans bluff. Vi synar bluffen. Liksom. Ja, det är kanske så det går till. Ja. Vi ska hoppa bak lite till totalförsvaret och invasionsförsvarstiden alltså. Och Kalixlinjen var en försvarszon mellan Tornälv och Kalixälven som började anläggas under andra världskriget och avvecklades på 90-talet efter kalla krigets slut alltså. Och ja,
Det var en teaterkuliss med andra ord alltså. Och det var alltså inte en linje mellan själva staden eller älven som man skulle kunna tro av namnet. Alltså Kalixlinjen sammanföll geografiskt ungefär med den del av FO67 som låg öster om Kalixälven. Syftet var att fördröja och helst hejda då naturligtvis en sovjetisk invasion alltså från finländsk territorium. Ja, det ska man ju kunna säga. Och det verkar ju aktuellt idag helt enkelt eftersom Sverige och Finland har gemensam sak i allt alltså. Finlands sak är vår, eller uttryckt mera rakt på att Finland har aldrig varit självständigt alltså. Och det där börjar komma upp på något konstigt vis alltså. Ja. Det är konstigt. Och de vill inte kännas av det här med Estonia riktigt heller alltså. Det verkar märkligt det där. Udda på något vis. Alltså. Men underrättelsekollektivet tycks finnas inblandat i det där, häpnadsväckande nog. Och lustigt nog också till en inte obetydlig del gällande Five Eyes. Liksom, tycks underrättelsetjänsterna ha fingrarna i det där på något vis. Det är jävligt otippat. Hur fan skulle det se ut för dem om det kom fram att kalla kriget var en kuliss? Hur fan skulle det vara den här teatern med Kalixlinjen? Hur skulle det se ut? Om det visar sig att hela den där skiten var teater. Riggat skit för att upprätthålla försvarskostnaderna. Hela Sovjetunionen var kontrollerad. Det gick ju lite smått med Stalin. Gick inte att få bukt med han på det viset. Alltså. Och han rensade allt vad han hade. Så skapades det här smärsch. Kontraspionaget. Det var illa. Det var mycket illa. Och sen slutade kalla kriget där. Och då fanns det många krafter i Ryssland som verkade för att göra upp med det här. Och det fick inte ske. Alltså Sovjetunionen måste vara under västvärldens kontroll. Och då kom en flodvåg med oligarker. Ja, vi kommer tillbaka till oligarkerna. Tro för fan ingenting annat alltså. Och ja, syftet med det här var alltså fördröja och helst hejda en sovjetisk invasion från finländskt territorium. Kalixlinjen bestod av ett stort antal stridsvärn, skyddsrum och andra mindre befästningar. Från 1960-talet tillkom några artillerifort bestyckade med lite, med äldre fartygsartilleri kan man säga. 15,2 cm pjäser från Gustav den femte och Fylgia då, den vita svanen, var väldigt tjusig kryssare faktiskt. Samt 12 cm pjäser från stadsjagare alltså. Och ja, vad ska man säga, ja, med eldledningssystem och sådär, jag vet inte, man kanske skulle ha tänk till lite här alltså, som medborgare. Är det här riktigt rimligt alltså? Är det verkligen det? Ja, man vet ju inte. Artillerifortern organiserades i lokalförsvarsartilleriförband och ingick tillsammans med infanteri, luftvärns- och ingenjörsförband i försvaret av Kalixlinjen. I och i närheten av Kalixlinjen fanns mycket stora mängder minor och sprängmedel lagrade. Med mineringar och sprängda vägar, broar, skulle man fördröja och kanalisera det fientliga anfallet och därmed skapa förutsättningar för egna motanfall. Ett par artillerifort finns bevarade fram till 2012 i alla fall i Siknäs och Kamlunge. I övrigt har de flesta anläggningar avlägsnat och motsvarande anläggningar byggdes norr och söder om Kalixlinjen. Ja. Ser man på, ja. Det verkar som det där skulle, hela den grejen skulle liksom, och nu övar man där också. Fast det liksom aldrig ens har varit ett case. Det gäller att göra det tydligt, det gäller att skapa optik, det gäller att skapa en bild, en vision, en tanke som gör att människor tänker efter lite grann. Och som vanligt, ni ska ha det största av tack. Jag höll på att glömma. Nej, det gjorde jag inte alls. Ni ska ha det absolut största tack för era gåvor på Swish och Patreon. Och ni ska ha ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som vanligt, ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och ja, underpoddarna gör sitt. Och sprid och dela så mycket ni kan. Det är hårt arbete bakom det här som Stensö publicerar. Och för all del, ett hårt arbete av Conny att sitta med den där
Skocken. Ja. Fast det är roligt. Jag håller med. Det är bara en underhållning. På, ja, det är riktigt skojigt faktiskt. Sådär. Och trevligt att se. Att grabbarna har ju rört sig nog helt otroligt kopiöst alltså. Och det är inte så att vi har riggat det där på något vis alltså. Det har vi inte gjort. Utan det är faktiskt... Det är inte så att de var så här med i matchen nu. Så de är nu alltså. Från början, det är ju inte så alltså. Nej. Utan det där är riktigt, riktigt roligt att se alltså. De är lite på G i Karlstad alltså. Sola i Karlstad. Ja. Det är ju speciellt måste man säga. Faktiskt. Ja. Och... Ja, vad finns det att säga egentligen? Kanske framförallt om den svenska miljörörelsen i ljuset av etableringsivern i Calcutta. Det var ju väldigt speciellt alltså. Och DN tar upp idag, alltså här är världens största satsning på kolkraft alltså. Och vi kommer tillbaka, vad har Calcutta med det där att göra om man tror? Det kan man ju tycka, verkar inte så hänga ihop så mycket. Men det borde liksom hänga ihop, kan man tycka då. Och Kina, vi kommer tillbaka i slutet på den här artikeln, alltså Kina satsar stort på att bygga ny kolkraft. Planen sträcker sig fram till 2029. Under en månad i våras tog kinesiska kolgruvarbetare upp mer kol per dag än någon gång tidigare i historien alltså. Men är inte det dåligt för miljön det här då? Undrar du, varför säger inte miljörörelsen någonting? Då är de tysta för. Konstigt alltså. Mm. Resultaten av pågående torkan blir att Kinas redan stora satsning på kolkraft kommer att accelerera. Ytterligare påpekar Carl Halding, svensk expert på kinesisk miljöpolitik alltså. Ja, den 21 september 2021, Kinas ledare Xi Jinping håller ett förinspelat tal på en storbildsskärm för FNs generalförsamling. Bakom honom på ett konstverk skymtar kinesiska muren. Sceneriet förmedlar historiens vingslag. Kina på kort tid blivit världens näst största ekonomi. Kina producerar och konsumerar hälften av världens kol. Landet står för en tredjedel av de globala utsläppen av koldioxid. På bildskärmen understryker ledarna allvaret. Världen måste snabba på övergången till en ekonomi som är grön. Orden som den mäktige mannen sedan tar i sin mun ger visst eko i världen. Kina ska sträva efter en topp i koldioxidutsläpp före 2030 och vara koldioxidneutralt före 2060, säger han för andra året i rad. Samtidigt lovar Xi Jinping att Kina ska upphöra med sina massiva investeringar i kolkraftverk utomlands. Ja, det låter ju bra. Alltså, löftena i FN är kraftfulla och ger klimataktivister hopp om att världens största utsläppare av koldioxid har tänkt om. Men det ska visa sig vara en from förhoppning bara. Ja. Mm. Våren 2022, Kina har dragit igång en enorm satsning på nya kolkraftverk. Ja, vi drar oss till minnet hur det gick till det här med Japan och Kina, Manchuriet, Munkten där alltså. Mm, 31 var det då. Mm, det var lite annat. Det var ju det, över 90 år sedan alltså. Mm. Ja, då sa man en massa saker i FN då, eller Nationernas förbund alltså. På den tiden. Och så gjorde man tvärtom. Och det var rätt grova övertramp mänskligheten skulle jag vilja påstå, men whatever liksom. Ja, det är kanske kineserna har glömt, jag vet inte. De har så ganska kort planeringar, jag har hört. Mm. Den första vågen av pandemin var över. Och en ekonomisk återhämtning var nödvändig. Då räckte inte elektriciteten i Kina till. Strömavbrotten avlöste varandra. Nu vill ledarna försäkra sig om att landet inte drabbas av nya stora strömavbrott och sätta fart på ekonomin samtidigt. Alltså. Ja, ABB kanske har med saker att göra, jag vet inte. Av den anledningen har det kinesiska kommunistiska partiet beslutat att använda samma recept som partiet säger fungerar tidigare. Tunga subventionerade investeringar inom infrastruktur för att höja BNP. Då behövs det massor av stål, cement och kol alltså. Ledningen i Peking är inte den enda i världen som brottas med att få fram tillräckligt mycket energi för att komma i ett läge där man skapar ekonomisk tillväxt och på samma gång minskar utsläppen. Men resultatet av balansgången blir mer avgörande i Kinas fall. Med sin enorma befolkning och gigantiska industri så vilar man på ett beroende av kol alltså. Bara under de första 6 veckorna i år gav Kina klartecken till nya kolkraftverk med dubbelt så stor kapacitet som alla de kinesiska kolkraftverk som fick motsvarande tillstånd förra året. Alltså. I mars månad tog kinesiska kolgruvarbetare upp mer kol per dag än någon gång
tidigare under historien alltså. Ja. Enligt Li Shuo, så en tjänsteman vid miljöorganisationen Greenpeace avdelning i Östra Asien, har Kina inträtt i en vintertid för klimatpolitiken. Trivium, ett bolag som bevakar och analyserar utvecklingen i Kina, varnar för att beroendet av kol snart gör det omöjligt för framtida ledare att rulla tillbaka utvecklingen. Mm-hmm. Men vänta, då blir de bara större alltså. Och miljörörelsen i Sverige är tyst. Men borde man inte angripa huvudproblemet istället? Det borde ju i vart fall inte vara dags för massa nya etableringar i Kalkutta i Sverige alltså. Mm. I Sundsvall. Det borde väl inte vara. Det verkar ju jättekonstigt. Men de säger ingenting. Dumbodil håller näbben, helt enkelt. Ja, vad konstigt. Men det verkar vara allvar. Verkligen. Det får vi prata mer om strax. Och med hänvisning till sin status som utvecklingsland kan Kina undvika att ta sig an absoluta mål för sina utsläpp och öka sina utsläpp fram till år 2030. Innan dörrarna stängs kommer industrin att pressa fram så många kolprojekt som möjligt, säger Yu Aikun, forskare vid organisationen Global Energy Monitor till Financial Times. Om perioden fram till tidpunkten då Kina sagt att utsläppen inte längre ska öka. Kinas argument är att inget land av samma storlek någonsin tidigare presenterar en lika snabb ambitiös plan för klimatet. Nej, det kan ju stämma. Så, men jag vet inte. Ja, ni hör själva. Sådär va. Jag vet inte hur de lät faktiskt. I och för sig då, den här klimattalibanerna, hur de lät då på 1910-talet. Eller på 1850-talet eller sådär. Ja, det vet inte. Jag har letat i och för sig ganska rigoröst alltså i alla böcker. Ja, sådär som jag kan hitta. Mm. Jag hittar ingenting om det av någon anledning. Mm. Ja. Det verkar ju jättekonstigt. Och samtidigt har Xi Jinping varnat för att det är en förändring som påverkar livet för det kinesiska folket. Ja, det är inte så bra. Förnybar energi måste först bli tillförlitlig. Därefter kan traditionella källor frångås, sa han i vintras. Kina gör samma sak som landet brukar göra. De gasar sig igenom svårigheterna. Problemet i Kina är i grund och botten det totalitära ekonomiska systemet, säger Carl Halding. Lägg nu det på minnet alltså. För det här är ju dråpligt alltså och ingenting annat. Som under lång tid följt Kinas energipolitik. Tidigare vid Stockholms Environment Institute, idag som chefsanalytiker vid verket för innovationssystem Vinnova. Kina satsar tydligt på kol framåt i tiden. Bara den nya kolkraftverken ger 6 gånger så stor kapacitet som Tysklands redan befintliga kolkraft. Och bygger man kolkraftverk fram till 2029 är väl inte tanken att man sen ska lägga ner dem omedelbart, fortsatte Carl Halding apropå det uttalade löftet om att börja sänka utsläppen från 2030. Nej, kanske inte. Men man kanske tänkt att någonting annat har hänt på vägen. Alltså man har liksom lite omfallsplanering i den meningen alltså. Ja, det här med Swedish Gretchen liksom, och hennes gang där, klimattalibanerna, det verkar vara lite, de verkar liksom gå en ganska surmulen tid till mötes faktiskt. Det får man nog säga. Kina känner en slutsats därför att Xi Jinpings löften är inte ett värda. Det låter ju väldigt, för det där skulle inte få höras i Sundsvall alltså. Då hade faktiskt Sundsvalls befolkning gått man ur hus i det här läget. För nu finns smeten runt hörnet va. Och då, då är miljötalibanism terroristklassat egentligen. Så där va. Det är bara så. Ja, särskilt när delar av Kina drabbas av den värsta värmeböljan som uppmätts. De låga vattennivåerna i bland annat Yangtze-floden har lett till störningar i elproduktionen som tvingat fabriker att stänga. Vi pratar om ett av världens mest tätbefolkade områden med en massiv ekonomisk aktivitet. Resultatet av torkan blir att Kinas redan stora satsning på kolkraft kommer att accelerera ytterligare, bedömer Carl Halding.
Ja, hur säger de han säger att de kinesiska ledarna är skickliga på att föra ut sitt budskap. Det låter ofta bra. Andra gånger är de otydliga. Låter som svenska politiker kanske, ja. Det gör det väldigt svårt att förstå vad deras målsättning går ut på. Men det finns ingen politik i Kina idag som överhuvudtaget pekar på att landet är på väg att bli koldioxidneutralt år 2060, säger Halding. Och det är bara en sån sak. Det borde ju få den svenska miljötalibanismen att gå i taket. Alltså, vad är det här för jävla kattskit alltså? Det är ju inte klokt alltså. Vilken förnedring, vilken chikan. Otroligt. Det här måste ju åtgärdas medelst bums alltså. Så här kan vi inte hata alltså. Nej, nu måste man snäppa åt Kina här alltså. Och ja, det är ju konstigt alltså. Han poängterar vikten av att sätta Kinas roll i det globala klimatarbetet i ett geopolitiskt sammanhang. Ja, han kommer ju fram till det och då undrar ju vän av ordning, vad i helvete gör den svenska miljörörelsen? Och det minsta de kunde göra det är att kräva då att man inte har något som helst samröre i västvärlden med Kina ekonomiskt. Det är väl rimligt. Ja, och sen får alla omkostnader, det får bli hur dyrt du vill alltså. Vi svälter hellre ihjäl alltså, än att vi samarbetar med Kina. Ja, jag vet inte, ja. Ja. Vi har vetat väldigt lite om Kina genom historien. Vågor av vurm och skräck för Kina har gått genom väst. Trots att det inte grundats på den verkliga situationen, utan på våra egna projektioner på Kina. Miljörörelsen i väst, konstaterar han, har använt Kina som ett argument för att inte tillräckligt mycket gjorts på hemmaplan. Ja, eller hål i huvudet kan man ju också säga då. Under 2000-talet har Kina kraftigt ökat både industriproduktion och koldioxidutsläpp. Ändå har Xi Jinping varit skicklig på att framställa Kina som ett föregångsland inom hållbar utveckling. Framförallt genom att peka på den snabba ökningen av installerad kapacitet för att producera förnybar elkraft. Kina har mer installerad sol, vind och vattenkraft än något annat land. Ja, det märks ju knappt. Det är lite större där alltså. Den kapaciteten säger emellertid bara vad som är möjligt om det blåser hela tiden på en vindsnör. Ingenting om hur mycket energi som verkligen genererats. Den berättar inte heller att den kinesiska ekonomin misslyckas med att bygga ut elnät som effektivt levererar elektriciteten, påpekar Carl Halding. Det var inte samma system som vi har, förmodligen inte. Alltså det här med att man måste exportera 70% i alla fall. Ja, det är lite speciellt det där med EU. Det är det ju faktiskt, det måste man säga. Alltså. Ja, faktiskt. Det är grönmålningen som har skymt sikten för att Kina under Xi Jinpings ledning rullat ut världens största satsning på ny kolkraft, säger han. Det står Kina idag... Enligt Halding med en klimatpolitik som inte främst handlar om att tillsammans med andra länder försöka hitta lösningar på klimatkrisen. För Kina är klimatdiplomatin ett av flera verktyg för att påverka den globala världsordningen. Ja, vem vet alltså, de kanske inte är så nöjda med hur det har varit faktiskt. Det var det här med brutalt vis i Kinas inre angelägenheter som vi brukar komma tillbaka till alltså. Andelen olika energislag som används i Kina alltså. Ja, behovet av energi ökar snabbt i Kina. Andelen kol är stor. De senaste 2 åren har Kina lanserat en rad nya kolkraftverk som inte tas i bruk de närmaste åren. 65 till 1920. Här man är ganska duktiga på det där ändå alltså. Med 1/3 av de globala koldioxidutsläppen är Kina världens största utsläppare av växthusgaser. Och ja, den senaste klimatrapporten från IPCC då visar vilka allvarliga klimathot världen står inför om de globala utsläppen inte börjar minska senast 2025. Ja, trots det innebär Kinas åtagande att landets utsläpp kommer att öka ytterligare till en topp 2030. Enligt principen att ekonomiskt och industriellt utvecklade länder har ett ansvar att gå före genom att minska sina totala utsläpp. Och dit hör inte Kina alltså. Men redan 2023 beräknas Kina träda in i gruppen av höginkomstländer enligt Världsbanken. Det avspeglas dock inte i motsvarande ambitioner att begränsa utsläppen.
Det är ju lite vad konstigt, alltså det är Dagens Nyheter idag det där. Vad konstigt det låter. Det där måste ju vara liksom en pungjagare som heter duga på miljötalibanerna. Mm. Trist historia, de säger ingenting. Vilka svin. Men då måste vi ju bestämma oss alltså. Antingen ska vi ta det där på allvar med klimatet. Och då får vi ju agera efter det. Och ta konsekvenserna av det agerandet. Eller också kan vi ju då liksom acceptera att det verkar lite löst hållet det där alltså. Som utgångspunkt. Det verkar inte finnas tillräckligt fog alltså. Är det så att vi skulle dö imorgon av att släppa ut mer koldioxid och så vidare. Då är det ju så. Och då får vi väl dö imorgon då. I så fall. Mm. Och så vidare. Det finns ju många sätt att, så att betrakta det här på. Ja. Speciellt alltså. Men det hjälper ju faktiskt rätt mycket då. Vi kan göra vad vi kan lite grann så vi höjer skatten på plastpåsar och fossilbränsle. Alltså dinosaurier som har blivit olja alltså. Ja, men om dieseln kostar 2000 spänn liter och kilowattimmen kostar 1 miljon så kanske folk börjar tänka efter, det var konstigt. Ja. Det är som det är alltså. Ja, bedrägerierna fortsätter och entreprenörer tjänar storkovan på covid-19. Entreprenörkändisarnas ABC Labs tjänade storkovan på coronatester, de där som inte fungerar alltså. Och ja, PCR-tester. Under 2021 omsatte bolaget 1,2 miljarder kronor och kunderna, främst Folkhälsomyndigheten och regioner, då rapporterar nyhetssajten Breakit. Och jag vet inte vad man ska säga. Det är ju klart att vi ska slänga ut det allmännas medel till enskild nytta. Det är ju självklart alltså. Och några få alltså då, inte många. Nej. Ju färre desto bättre kanske. Jag vet inte, men det är liksom lite halvlarvigt här. Och igår vid middagen så diskuterades då det här med virussjukdomar och tomater och kopplingarna med bly och såna här grejer. Mm. Konstigt alltså. Mm. Det är nästan som det är liksom fjärilar som dyker upp i tid och otid. Stora rackar också. Jag vet ju inte faktiskt hur det kan vara med det där. Mm. Jaha, och Putins favoritoligark då, så drar vi till Calcutta som man så vackert säger. Det är nästan lite grann som när Phileas Fogg gjorde runt på 80 dagar va? Mm. Betjänt den här Passepartout. Mm. Ja. Det är ju som det är liksom. Mm. Konstig serie, eller konstig grej. Lite grann med världsförsegling under hav också konstigt. Mm. Lite om teknologi som kanske inte alltid, nej, sådär. Mm. Ja. Ja, vad kan det här handla om då egentligen? Det där med Deripaska och Vladimir Putins penna, kommer ni ihåg det? När han kommer till en by då med någon fabrik då, så har han då ett antal oligarker där då, och så ska han tala om då, den här fabriken, de har stängt den här på grund av olönsamheten och sådär. Han kliver in där och säger att den här fabriken ska öppna igen så att folk ska få lön och kunna jobba. Mm. Och om inte ni öppnar den här fabriken så öppnar jag den här fabriken utan er. Sådär. Har ni skrivit på den här handlingen? Åh, säger det här gänget som sitter där och andäktiga och jätteskraja för KGB-gubben. Liksom. Mm. Och så säger han, Deripaska, har du skrivit på? Ja, säger Deripaska. Och Putin slår upp det här dokumentet. Nej, du har inte skrivit på. Och blir pinsamt. Deripaska, kom hit och skriv på. Ja, Deripaska, han lomar bort till Putin som sitter på kortändan på bordet. Och, ja, Putin tar upp en penna och lägger den. Så, skriv på här. Så, och Deripaska, han skriver på. Ja, och Putin granskar signaturen där. Och sen så, ja, Deripaska vänder och går och tar med sig pennan. Och då säger Vladimir Putin, Deripaska, min penna. Ja. Och han ser väldigt förlägen ut sådär. Mm.
Vladimir Putin får tillbaka sin penna där och hela jorden jublade. Vilket sätt alltså. Oj, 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 oj. Like a boss, sa de amerikanska medierna liksom. Körde över sådär. Mm. Men det här var en teater alltså. Det där var för dumt. Det var en teater. Deripaska visste vad han gjorde i det här. Hur fångar man en fisk? Man måste använda bete. Ja. Det är bara svensk strömming som simmar omkring och man får dem på kroken ändå. Men inga andra fiskar tror jag. Det är mer ovanligt än man tror faktiskt. Ja. Så där alltså. Det där är ju speciellt alltså. Det här har varit riggat länge ju då i så fall. Ja. Och nu är Deripaska i farten. Big time alltså. Ja. Ja, den här säcken verkar vara väldigt, väldigt rymlig alltså. Innehåller en hel del olika påsar faktiskt. Och en av de påsarna är någonting som berör Kriström advokatbyrå och Ryska huset på Lidingö. Helt jävla säkert. Ja. Och det där är mycket speciellt alltså. Jag har suttit på den här jävla advokatbyrån i Sägelskrapan där. Fan, rätt många fler timmar än vad jag har haft lust till alltså. I sega affärsförhandlingar med de där är inga höjder tror jag. Jag tror de ligger i schatteringen över moraliska haverister. Men som sagt, det gäller ju att förstå hur man spelar det här spelet. Ungefär som när bilden med Joe Biden. Det gäller att fatta. Det är innan man blir utsatt för det. Annars sväljer man det där betet. Och när man väl upptäcker som Carl Bildt att husse, han har ju för fan bytt sida. Ja, men det är så dags då liksom. Och möjligtvis så är det så illa ställt med Carl Bildt till exempel att han är tvungen att göra vad han gör nu. Och det sker så att säga i samråd och samförstånd med de krafter som opererar motverkan mot den djupa staten koordinerat. Så. För han är ju trots allt ganska tydlig i sitt uttryck i det här nu. Det kan ingen som kan missta att han är, ja, ska framstå som helt dum i huvudet. Liksom. Det, jo, han är ju riktig stjärna marknadsföring, men frågan är om han... Det är väl upp till var att bedöma kanske. Jaha, oligarken och aluminiumkungen Oleg Deripaska har kallats Putins favorit då i Svenska Dagbladet skriver man här. Men med avseende på den här filmen verkar det ju inte vara så i alla fall, men skitsamma då. Ja, han är i behov av pengar efter sanktionerna. Nu hoppas han att Svea hovrätt ska ge honom rätt att komma närmare de 6 miljarder kronor som finns i Montenegro som är då frysta. Advokaternas ansökan om att låsa upp delar av Deripaskas tillgångar skickades in den 29 juni 22 till Kommerskollegium. Roman Abramovich var tidigare ägare till den brittiska fotbollsklubben Chelsea FC. Hans frysa tillgångar har lett till att Kommerskollegium har kopplats in alltså. Det är ingen hemlighet att metallmagnaten Oleg Deripaska står nära Kreml alltså. Flera av hans företag levererar material åt den ryska militären och USA har anklagat honom för att gömma delar av den ryska presidentens privata förmögenhet. Det är en sån sak som Bill Browder pratar vitt och brett om alltså. Ja, så är det. Han där Magnitsky-akten alltså. Ja. Och sen den här Hermitage Foundation. Mm. Ja. Det verkar liksom lite, det är lite väl dumt. Alltså, för det var ju trots allt Bill Browder som anmälde Swedbank för penningtvätt i det här. Det verkar liksom gå ihop, det verkar konvergera. Det är inte så att det börjar spreta så här alltså. Det blir bara värre. Det blir bara värre framåt natten. Det är ju väldigt konstigt alltså. Genom aluminiumföretaget Rusalk som kontrolleras av Oleg Deripaskas eget maktbolag har oligarken sedan länge starka band till Sverige. Han har bland annat ägarband till aluminiumverket i Sundsvall, Kubal alltså. Och flera av hans bolag har utfört arbeten i miljardklassen vid Förbifart Stockholm och Citybanan. Men den process som snart ska avgöras i Svea hovrätt börjar i Montenegro före Rysslands annektering av Krimhalvön. Den ryska miljardärens bolag
SEAC, Central European Aluminium Company, ägde 58,7% i Montenegros enda aluminiumfabrik, kombinat Aluminiuma Podgorica, KAP. Tillgångar som delvis exproprierades av Montenegro efter finanskrisen 2008. När verksamheten hölls igång med statliga bidrag och subventioner. Sedan kom det ryska angreppet på Georgien, annekteringen av Krim och sanktionerna mot Oleg Deripaska. När den ryske miljardären förlorade sin investering i Montenegro vände han sig till Stockholms internationella handelskammare som ofta agerar skiljedomstol i internationella affärstvister och krävde hundratals miljoner euro tillbaka. Summan har angetts till 600 miljoner euro, motsvarande drygt 6 miljarder kronor. Stockholms handelskammare landade 2019 i att de inte hade jurisdiktion att besluta i frågan. Tänk nu på att man ska vara försiktig med vad man önskar och vad som har hänt och vad som visar sig. Det är precis som med Donald Trump och avklassificeringar och rätten att upphäva presidentordrar, alltså exekutivordrar. Det är precis samma modus operandi i spelet hela jävla tiden alltså. Och nu är det kanske så att det är säkerställt alltså att de inte kan gläfsa emot alltså. Och det är självklart alltså. Så det lär ju finnas säkerställt en nivå nedanför husse också så att säga. Det ligger ju liksom i själva spelpoängen, men sen är det tredje, fjärde, femte, sjätte och sjunde led och de kämpar med näbbar och klor och exponerar sig mer och mer och mer och blir mer och mer desperata tills dess att de kommer på fan också. Nivåerna ovanför har ju för fan gett upp. De säljer ju ut oss för helvete. Ja, och då kan man säga så här. Där är vi nu. Vi är den upptäckten. Det är nu snacksaligheten. Den står som spö i backen en novemberkväll. November rain. Ja. Så. Fantastiskt skulle jag säga. Ja, det är ju faktiskt riktigt tjusigt alltså. Och Oleg Deripaska har därför beslutat, eller därför överklagat beslutet Svea hovrätt som beräknas ta upp det gamla Montenegrinska ärendet på nytt den 20 september i år. Och möjligen har man väl kommit på bättre tankar om möjligen så handlar det om det svenska rättssystemet. Möjligen är bänken där lite anfrätt. Och det har inte till ringa del att göra med det här ryska huset och den här advokatbyrån Kriström alltså. Det var konstigt där alltså. Tänk så det hänger ihop. Hur kunde man förbese att man skulle se det? Det var otur att någon gick in och tittade då. Det var ju trist historia måste jag säga. Ja, men det var inte planerat redan då. Nej. Inte alls. Alltså. Ja, skiljenämnden då, vad ska man säga, landa 2019 i att de inte hade jurisdiktion alltså i det här och nu ska man ta upp det här igen då och det är ju lite anmärkningsvärt alltså. Skillnaden kom fram till att de inte behöver, det hade inte träffats något folkrättsligt avtal mellan Ryssland och Montenegro. Det kokar ner till Jugoslaviens uppsplittring. Det fanns helt enkelt inget avtal med Montenegro enligt skiljenämnden, säger Kerstin Norman, domare Svea hovrätt. Och vad kan det här bli för prejudicerande effekter av det? Möjligen som man står inför nu. Att antingen gör ni så här. Och så visar vi det här den vägen. Eller också visar vi det här den andra vägen. Hur kan det vara man har tänkt? Jo, det är så det man har tänkt. Faktiskt. Jaha. Och det blir bara dummare alltså. Och... Ja,
Det fanns alltså inget avtal med Montenegro enligt skiljenämnden, säger Kerstin Norman, domare i Svea hovrätt då. Och det är ett ganska stort ärende, jag kan inte uttala mig om hur mycket tid vi har lagt ner. Det är i samband med den pågående rättsprocessen i Sverige som aluminiummagnaten, svenska advokater från byrån Westerberg och Partners begärt att delar av sanktionerna mot Oleg Deripaska måste hävas så att miljardären kan betala sina advokaträkningar alltså. Ja, sådana ärenden avgörs av Kommerskollegium som har fått i uppdrag från UD att ansvara för vissa sanktionsregler, att vissa sanktionsregler i Sverige efterföljs. Hur stora summor advokatbyrån begär ut för Deripaskas räkning är sekretessbelagt i handlingarna som SvD har tagit del av. Det är ett ganska stort ärende och jag kan inte uttala mig om hur mycket tid det handlar om, alltså en Maria Fogdestam där. Och ja, er klient Deripaska, hur han ställt sig till att hans tillgångar blir frysta och att han inte kunnat betala sig för juridiskt ombud. Jag kan inte uttala mig om det tyvärr. Jag är bunden till klientsekretess och kan inte uttala mig enskilda ärenden, säger Maria Fogdesam. Hur är det där egentligen med advokater? Får de köra mot del i vinst och såna här grejer? Måste man inte betala det ändå? Hur är det där? Hur är det? Alltså, eller är det möjligt att processa sönder folk i det svenska systemet? Den som har större muskler och drar ut mest på tiden och mest pengar kan svälta ut den andra. Är det så? Kan det vara så? Är det bra i så fall? Är det bra för rättssäkerheten? Jag är inte säker. Eller så är jag jättesäker. Ja. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Och advokaterna är inte så talför alltså. I de här sammanhangen. Kommerskollegen beviljar undantagen 20 juli för att advokaterna ska kunna få betalt. Och det låter ju som någonting väldigt märkligt alltså i det här läget. Men vilka pengar ska advokaterna betalt först alltså i det här? Jaha. Då är det ju bra att säga att man inte vet hur mycket det har kostat. Tid? Nej. Det är klart. Det är ju så då. Mm. Oleg Deripaska, som tidigare också pekat ut som Putins favorit, är inte ensam om att ha ansökt om att få frysta tillgångar upplåsta i Sverige. Kommerskollegium har fått in 18 sådana ansökningar sedan 20 mars i år, visar SvDs granskning. Flertalet av ansökningarna är från svenska bolag som vill ha betalt för leveranser av varor och tjänster, bland annat storbolaget SSAB, EMEA AB och en redovisningsbyrå och trävarubolag och ett svenskt bolag som arbetar inom kraftsektorn. Det finns även ärenden som rör en annan rysk oligark, alltså Roman Abramovich då. Och han var med då Deripaska när det var begas för länge sedan. Han byggde upp med sitt metallimperium vid millennieskiftet och blev en av världens största aluminiumleverantörer. Kan det vara planerat det här alltså med Abramovich och Deripaska, och att det har man anat från väst alltså. De där måste man fan sätta stopp på för alltså. Ja. Kanske man måste ha sådana där oligarker några stycken också för att kunna spela det här spelet. Man kan inte skicka FSB och mörda folk hela tiden. Det kommer se dumt ut alltså. Det går aldrig att vinna opinion på det viset. Även om man försöker göra det även från västerländsk sida, att det är just det man håller på med alltså. Jaha, deras företagsportföljer har separerats sedan dess och den som nu ansökt om att få loss pengar från Roman Abramovich i Chelseas FCs svenska talangscout Peter Widlund, som ville kvittera ut sin månadslön. Alltså. Då min uppdragsgivare ägare sats under sanktion, så har klubben fått tillåtelse att bedriva viss verksamhet där jag jobbar på som vanligt, skriver Peter Widlund till Kommerskollegium. Ansökan godkändes i maj i år. Han kommenterade ärendet i Dagens Nyheter innan ansökan hade godkänts av Kommerskollegium till SvD. Han tillägger nu: jag tycker att Kommerskollegium har skött det här bra. Alltså, mitt avtal med Chelsea undertecknades innan sanktionen mot Abramovich, säger Widlund. Verkar precis som de här fungerar som någon slags marionetter, alltså spelpjäser för den sida som motverkar den djupa staten. Det verkar lite så alltså. Ja, konstigt det där alltså. Det verkar vara riktig teater alltså. Man får ju bestämma sig här någonstans. Och vad det är för någonting helt enkelt. Och bland ansökningarna om att låsta upp frysa tillgångar finns även ärenden från ryska diplomatiska beskickningar i Sverige. De är gjorda mellan april i år och den 18 augusti
Ryska ambassaden i Stockholm, ryska generalkonsulatet i Göteborg och den ryska handelsfederationen på Lidingö, alltså rysshuset där alltså. Diplomaterna ber om att få loss pengar från utrikesministeriet i Ryssland för att kunna bedriva sin diplomatiska verksamhet och betala sina elräkningar, något som Kommerskollegium också godkänt med vissa förbehåll om maxbelopp per månad. De rapporterade om de ryska ansökningarna tidigare i augusti. Oleg Deripaskas överklagan kommer inte att ge oligarken pengar i handen oavsett utgången i Svea hovrätt. Hovrättsrättegången handlar om huruvida handelskammaren har rätt att agera skiljenämnd i tvisten med Montenegro eller inte. Ja, vilken rätt har egentligen den här skiljedomstolen? Eller skiljenämnden? Vilken behörighet är det här? Mm. Rättsligt sett alltså. Det kan ju vara bra att få det utklarat då. Mm. Ja. Även om det landar där är det inte säkert att oligarken får några pengar. Oleg Deripaska har tidigare stämt Montenegro via motsvarande skiljedomstol i Paris som möts av ett tvärt nej. Saken prövades aldrig alltså. Ja, Svea hovrätt beräknar att de behöver 6 veckor för domskrivning efter huvudförhandlingen. Det är det paskas, man köper tid nu, med kniven är på, eller fallbilan är över huvudet alltså. Det är det paskas svenska advokatbyrå begärt att få förhandlingarna i hovrätten framskjutna för mer tid alltså, för överläggningar. Det finns en sån begäran, men vi har inte tagit ställning till det, hur vi hanterar det, sig domare Kerstin Norman i Svea hovrätt. Ja, och fotnoten här. I en tidigare version av artikeln skrevs att Kommerskollegium är den svenska myndighet som övervakar att sanktionsreglerna följs i Sverige. Det är inte helt korrekt. Myndigheten har i uppdrag av UD att kontrollera att sanktionsreglerna följs. Alltså. Mm. Jag vet inte, vad ska man säga? Är det inte här lite konstigt alltihopa? Verkar väldigt motsägelsefullt tycker jag. Väldigt, väldigt motsägelsefullt. Och det kan ju vara bra i det här läget. Mm. Jaha, och den här motsägelsefullheten börjar väl nästan lite pinsam till och med för en svensk kan man tycka. Och när man får i Svenska Dagbladet dra till med ännu fler sådana här draper idag då, så då tycker man ju, men jag vet inte, morsan och katten borde, de läser ju svenskan, så de, i alla fall katten. Men börja inte motsägelsefullheten bli för jävla dum. Alltså. Rysslands senaste utspel om återhållsamhet i Ukraina är bara ett försök att maskera att militären kört fast. Det menar det brittiska försvarsdepartementet i sin dagliga uppdatering. Samtidigt väcker en order om att utöka Rysslands väpnade styrkor nästa år. Oro för att landet förbereder sig för ett långt krig. Storbritanniens försvarsdepartement tar fasta på att Rysslands försvarsminister Sergej Shoigu med J alltså S-J-O-J-G-U. Ja, notera stavningen lägger vi till där. Alltså, häromdagen sa att landet frivilligt drar ner på krigföringen i Ukraina. Detta ska ha gjorts för att minska risken för att civila drabbas av anfallen. Så Shoigu då, enligt referat från ett möte med den asiatiska samarbetsorganisationen SCO. Detta är nästan helt säkert avsiktligt falsk information. Detta är nästan helt säkert avsiktligt falsk information, skriver departementet på Twitter. Alla gnällde på Donald Trump när han hade Twitter förresten, så konstigt. Ja. Mm. Den ryska offensiven har kört fast på grund av den ryska militärens dåliga effektivitet och starkt ukrainskt motstånd. Departementet bedömer att minst 6 generaler har fått sparken på grund av att kriget går så dåligt. Men president Putin verkar hoppas på förnyelse inom försvaret. På torsdagen skrev han under ett dekret om en utökning som innebär att Rysslands militär ska bestå av över 2 miljoner personer. Varav 1,1 miljoner ska vara soldater. Det är första gången på 5 år som det kommer en dylik order som förändrar antalet personer i styrkorna. Det här är ingen åtgärd du vidtar när du förväntar ett snabbt slut på ditt krig. Det här är något du gör när du planerar för någon sorts utdragen konflikt, säger Daramasi Gott vid tankesmedjan Rand till New York Times. Och New York Times känner till Salzberger, så det här är no attack on Hitler-grejen där på
30-talet och så vidare. Där sitter ränderna i då, kan man säga. Det har inte gått ur det minsta. Alltså. Analytiker är också fundersamma på hur ökningen om 137 000 man egentligen ska gå till. Rekryterare uppges har svårt att finna frivilliga och utbildningskapaciteten bedöms vara begränsad. Tankesmedjan ISW alltså. Ja, den, ja, 22 bokstaven där. Ja, mm. Skriver att dekretet inte kom, eller som Wallenberg förresten kanske, nej då, det var skämt, det var inte roligt. Inte kommer att öka stridskraften i närtid, men han ser det som ett tecken på att massmobilisering inte ligger i korten i en snar framtid. Nej. Rysk militär försöker antagligen att kompensera förluster i invasionen i Ukraina och skapa krafter att upprätthålla sin insats i Ukraina. Alltså, ISV betonar också att Ryssland historiskt sett har haft svårt att nå sina numerära mål och att redan innan det storskaliga anfallskriget så hade man bara 850 000 soldater i aktiv tjänst, alltså att jämföra med ambitionen på dryga miljoner alltså. Och de där 850 000 soldaterna är fullt sysselsatta med att kriga och trakassera civilbefolkningen och mörda hundvalpar och sådana här grejer då. Jaga homosexuella och allt vad de måste pyssla med i så fall då. Mm. I svenska medier då. Och USAs försvarsdepartement, sanningsenliga, bedömer, ja, det finns ju så att säga militär som är sanningsenlig och så vidare, men departementen, den politiserade delen, får nog sägas vara ungefär som den svenska. Ja, de bedömer att Putins långsiktiga mål i Ukraina störta regeringen, återinföra Ukraina som en del av det ryska imperiet. Ja, den målsättningen ligger fast. Alltså vad han har gjort är att dra ut sin tidslinje djupare alltså då, sa departementsrådet Colin Carl i onsdags. Enligt honom förbereder sig USA på flera scenarier på uppemot 3 års sikt. Alltså det kan vara ett scenario, det här är helt obetalbart alltså. Det kan vara ett scenario där kriget fortsätter. Det kan vara ett scenario där våldet avtar för att det blir en överenskommelse. Eller för att det helt enkelt dör ut lite. Men i så fall kommer Ukraina att behöva försvara sitt territorium för att avskräcka från framtida aggressioner. Nu kan vi säga, vilken jävla ordsallad alltså. Det är ju helt otroligt alltså, men det behövs. Den här optiken måste till. Människor måste förstå i en tillräcklig omfattning för att det är en förändring som vi vill se i vår omvärld ska bli möjlig. Och de lyssnar helst på de här gamla spruckna trumpeterna. Morsan och katten, de är lite lomhörda helt enkelt. Eller så bryr de sig inte. Jag vet inte vilket som skulle vara värst. Vilket det är alltså. Mm. Men lyssna, det är inte överdrivet ambitiöst alltså. Nej, faktiskt. Upp och ner och upp, grisen gal i granens topp, säger fröken Eriksson här. Och det kan man väl faktiskt hålla med om, tycker jag nog. Jeffrey Epsteins mentor blev liksom satt i fängelse då för det här Ponzi-kör där. Och han är funnen död nu. Just den här tiden alltså, när man kommer på att de ovanför har sålt ut den liksom. Det är en konstig tid att dö helt enkelt alltså. Det kan ju vara massa skäl till att han dog naturligtvis. Men alltså att man, även om man så att säga tar sig själv av dagar, så alltså är just tidsvalet just nu, det måste man anse vara hyfsat speciellt alltså. Det är faktiskt inga lösa ändar i den delen då, i alla fall under den annan som möjligtvis har gjort någonting. Men det är nog snarare så att det är nu det här, alltså, att säga, de många väljer den lätta vägen. Det här är ingenting man vill stå kvar med då. När man vet då att den man har trott man har hjälpt då hela tiden för att få belöning av, i själva verket då har gått bakom ryggen på och samarbetat med den fiende man ser själv. Eller man har kämpat mot då. Det är ju sådär alltså. Men det är ju lite av lotten där alltså. Det är avskyvärda människor på det viset alltså, när det gäller moralisk kompass och såna här grejer. Det är, ja, vad sa Vladimir Putin där om förrädare? Han gillar dem va? Eller gjorde han inte det? Nej. Och att förråda landet för egen nytta.
Men det skulle ju aldrig en svensk politiker göra. Alltså, det är ju bara att konstatera det. Alltså. Jaha, värdet på bostadsrätter rasar dramatiskt. Och vad ska vi säga egentligen då om den saken? Vi kan väl säga så här, det här om det här med utlåningen. Alltså, om någon bestämde då att utlåningen skulle bromsas, alltså, eller ska bromsas. Och då kan man vara lite elak och kan man ju säga så här att värdet på bostadsrätter, de är väl ändå hyfsat beroende av bankens långivning. Alltså det är inte jättemånga som har de där pengarna cash alltså. Det går ju inte alltså. Nej. Mm. Och med den amerikanska militären i kontroll över Investor. Hur fan kan det här vara upplagt alltså? Hur var det med Kearsarge där? Och sen kom den till sån här hoj då. Las i Värtahamnen eller den här till Kaklenstornet och vidare. Och så tappar man bort det här VMA-lösenordet och instruktionerna. Och då var det fel i Småland. Häromdagen. Ja, men det kommer tillbaka till det. Igår va? Var det. Sådär. Jaha, värde på svenskarnas bostadsrätter föll dramatiskt under årets andra kvartal. Alltså rätten att vara en del i en förening då så att säga som äger, men går föreningen åt helvete så har man ingen bostadsrätt längre helt enkelt. Ja, enligt statistik från SCB har 226 miljarder kronor i bostadsrättsvärde gått upp i rök alltså. Det är det största tappet sedan mätningarna började 96 alltså. Uppdaterade den 25 augusti det här alltså, det är igår då. Ja, det är ju tråkig historia faktiskt. Vad segt faktiskt. Rekordminskningen av bostadsrättens värde motsvarar 6,7% av totalen på 3 281 miljarder kronor. Alltså som egentligen är värt noll och ingenting. Det kan man ju säga är lite speciellt. Alltså, men ändå. SCB konstaterar att värderingarna fortfarande är höga men att tappet är unikt. Bara en gång tidigare har något snarlikt inträffat. Detta under tredje kvartalet 2008 i spåren av finanskrisen. Då sjönk hushållets tillgångar i bostadsrätt på 6,2%. Värdet på bostadsrätter har stigit kraftigt under lång tid och bara fallit tillbaka under enstaka kvartal historiskt, konstaterar SCB. Hushållens nettoköp av nya bostadsrätter ligger också i linje med föregående kvartal. Om en betydligt lägre än vid samma period förra året, 10 miljarder jämfört med 18 miljarder. Typ nästan en halvering alltså. I SCBs sparbarometer förekommer att hushållens sparande på bankkonton når nya rekordnivåer och bättre rätt till tillgångarna banken har. Allt i banken alltså, så det ska man kanske fundera på också. Totalt gjorde hushållen nettoinsättningar till ett värde av 97 miljarder kronor. Senaste nivåerna var jämförbara under första kvartalet 2020 vid coronaepidemins början, då nettoinsättningarna låg på 86 miljarder. Hushållens totala förmögenhet minskade under kvartalet med 10%. Som en följd av att både börsen och värdet på bostadsrätter föll. Samtidigt ökar hushållets nysparande i finansiella tillgångar. Totalt uppgick det till 236 miljarder kronor. Eftersom skulderna också ökade med 75 miljarder. Tänk att det verkar precis som att, ja, konstigt det där. Landade det finansiella sparandet på 161 miljarder, vilket då är det näst högsta sparandet som någonsin uppmätts. Bara andra kvartalet 2021 har visat högre sparande, skriver SCB. Men tänk att alla tillgångar är baserat på skulder. Någon annans skuld liksom. Eller egen skuld för all del. Hur kan det här gå? Hur kan det sluta? Jag har ingen aning. Nej. Faktiskt. Jo, det har jag. Faktiskt. Ja, och som sagt, Evergrande kanske kan dra ett strå till stacken alltså. Ja. Och Ann Linde påstår att Sverigedemokraterna har målat upp Annie Lööf som en demon alltså. Det som är konstigt med det där med att man från SDs sida målar upp Annie Lööf som en demon. Det är väl det där med liksom, men Annie Lööf där, hon har ju faktiskt gjort en del speciella saker. Hur var det med FRA-lagen egentligen? Hur var det med FRA-lagen och Fredrik Federley? Hur var det med Lööf och Federley i den saken? FRA-lagen, vad spelar den för roll? Ja, vad spelar den för roll? Det kan man ju fråga sig. Det här med servrar och lagring. Det kan man ju fråga sig. Vad har det med någonting att göra? Ingen aning. Ingen aning. Alls. Jaha.
Och som sagt, över Ljungan stiger flyttfåglarnas sång alltså. Ja, de stiger mot skyn och de manar varandra till en flykt söderöver. Mm. Där luktar vitriol. Pandemonium. Mm. Pandemium kan man skulle säga nu för tiden, jag vet inte. Ja, det är ju som det är alltså. Man undrar om de tänkte på det alltså. Faktiskt. Ja, och för att det här ska bli tydligt här, och vi vet ju alla att Schwab, han är ju världshärskare här, va? Och George Soros och han. Amerikanerna har kommit fram till att det inte alls är så, va? Det, nej, det är faktiskt inte det. Och när Donald Trump Jr. säger så här, alltså, hur skulle du ens känna igen en riktig superskurk? Alltså, ja, det är inte precis som att de klär sig i liksom, ja, feta kostymer, såna här gang, eller björnligankläder eller bovkostymer, och har en liksom tysk brytning. Som i filmerna, så är det ju inte. Det är ju inte ofta så, alltså, när man jagar skurken liksom. Mm. Men så är det ju inte. Men den här Schwabben liksom, han gör det ändå alltså. Jag tycker det är förtroendeskapande. Och nu skojar Donald Trump Jr. om det alltså. Och samtidigt den amerikanska militären. I en eller annan omfattning kontroll över Investor. Mm. Jaha. Vad konstigt. Men det är Schwabben och det är... Och det här är sedan 2020. Konstigt alltså. Och de här vaxen, alltså amerikanska militären gick med på det där alltså. Ja, och de har... Och amerikanerna tog vax. Och militären kommer att befinnas ansvariga. Å andra sidan så kan man ju säga så här, att de kanske är tvungna att offra befolkning för att skydda konstitutionen. Så kan man ju säga. De har ju två uppgifter, alltså konstitutionen och befolkningen. Och det, ja, det är vad det är i så mått då. Det ska man väl inte heller svära sig för hårt åt alltså. Ja. Som sagt alltså. Och då kommer någon som heter Jan Jansson och tycker han är så trött på judekonspirationer överallt, så ser man skiten. Ja, vad ska man säga om sånt alltså? Det finns ju en del roliga kommentarer. Jag vet inte om man ska säga att det är en rolig kommentar, men ja, det är ju speciellt alltså nu. Mm. Och jag tror inte det är så många som tror på det här med judekonspirationer längre faktiskt. Och, men det, har man väl fått den så att säga etiketten på sig, ja, då har man ju den på sig. Det är ju svårt. Det går inte för dem som har klistrat på etiketten och backa på det där. Ja, då verkar det ju jävligt godtyckligt. Det där verkar helt konstigt alltså. Och som jag sa från början då, när de började tjafsa med mig det där, så ja. Ja, men då får vi väl riva den kulissen också då, då. Det är väl inte mer med det. Då får vi plocka ner det alltså. De här stigmatiseringsbegreppen är ju faktiskt inte bara tämligen löjeväckande alltså. Det är faktiskt, ja. Och logiken, den är högst minimal alltså i den. Ja, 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 sådär. Ja, och som sagt, det är ju, blir ju lite eljest alltså, det här. Faktiskt. Det är ett stort skämt alltså, alltihop alltså. Jaha. Och kronofogden får mäta ut egendom på distans utan brottsmisstankar. Och ja, enligt kronofogden så stärks rättssäkerheten, ja, och myndighetens verksamhet i det här. Och ja, om det här handlar om det svenska rättssystemet, så är jag inte lika säker på att kronofogdemyndigheten och skattemyndigheten ska hålla sig med allt för vidlyftig resonemang nu alltså. Men att de gör det ändå nu, kan man kanske möjligen se som ett tecken på någonting i tiden. Eller? Är det omöjligt? Nej, jag tror inte det faktiskt. Jag tror inte det är dugg omöjligt. Jag tror att det är
Det tror jag, effekten är så rakt av alltså. Och när det gäller det här med Schwaben så kan man ju säga att det är bara den här liksom katten alltså. Ja, som saknas egentligen. Det här med spektre då i filmvärlden alltså. Varför ser man ut som en filmskurk om man... Ja, det där är ju lite speciellt. Den här Ernst Blofeld då alltså. Ja, sådär. Mm. Ja, det är mycket, mycket speciella tider i alla fall, det kan man ju säga. Och ja, framtiden bevisar som sagt det förgångna. Vi är där vi är som en konsekvens av allt som tidigare har varit. Så det är så att framtiden bevisar det förgångna. Det är bara så. Det gäller bara att exponera det. Det gäller att skapa en bild. Det gäller att göra tillräckliga överbryggningar för att människor ska kunna ifrågasätta sina egna känslogrundande värderingar. Det är så det är. Och därför måste man ta det här på den nivå som det bör tas på. Alltså. Situationsanpassat ledarskap. Alltså. Så är det. Mm. Och det börjar ni göra jättebra. Alltså. Det är ingen diskussion. Alltså. Ni är fantastiska i den meningen. Och alla andra har meningar också. Eftersom det här är någonting som påverkar hela planeten just nu. Det vi gör i det här. Och amerikanerna är ju väldigt mycket inne på så att säga samma spår som vi, eller de är ju inne på samma spår, men de måste liksom peka på utsikten åt lite olika håll då, va? Det går inte att tuffa på bara så där som i familjen Tuff-Tuff kanske. Ja. Det är speciellt alltså. Jaha, och Elon Musk, han tycker att vi ska liksom köra upp det här i rymden, och den dragen här med elektromagnetisk strålning är väl så där, va? Är det inte det? Mm. Men ändå, man måste flagga för ett alternativ alltså, så att den möjliga vägen helt enkelt, hur möjlig den är i verkligheten, det återstår möjligen att se då, då. Men ja, i alla fall ni förstår liksom. Men hur som helst så är det ju, när man kommer till de här grejerna så hittar man alltid Ericsson då i det här. Man säger glöm det här med trådlöst 5G alltså, och SpaceX och T-Mobile ja, erbjuder alltså 0G då coverage alltså. Ja. OG kanske, jag vet inte. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Och studieförbunden i Ystad bjuder in då Marcus Oskarsson. Och man ska prata om demokrati där. Och Marcus Oskarsson är ju en fin människa i de sammanhangen. Han är ju väldigt duktig på att kritisera just Investor, Marcus Oskarsson. Det är han, en av hans starkaste sidor ska jag säga. Alltså det är ja, hedervärt av honom. Mm. Ja, jag vet inte fan alltså, det är men det kanske är en sminkkurs där då, som Reine tyckte att det är förmodligen en sminkkurs, och det vi ser fel helt enkelt bara. Ja. Så där, och SAS gör nya förluster. Det går ju inte så jättebra för investorföretagen. Ni gör ju inte det. Det går lite åt helvete skulle man kunna säga. Mellan varven i vart fall. Det verkar väl i alla fall vara en rimlig tolkning, skulle jag vilja påstå. Ja, och som sagt, det verkar ju precis som att ja, Kina skulle kunna komma ut ur det där på något vis. Alltså, konstigt. Det är väl konstigt, är det inte det? Som sagt, när ett fåtal kineser på ett brutalt vis lägger sig i Wallenbergs inre angelägenheter. Jag vet inte. Ja, jag har ingen aning faktiskt. Och idag släpps detaljer om den här Trump-räden då. Mm. Ja, vi får väl se. Vad anledningen är affidavitet då till det här, hur man, när man gjorde den här husen. Vad innehåller det egentligen? Vad grundas det på? Man har redan flaggat upp för att det
Står ingenting, vi fick inte veta något och så vidare. Vi får se helt enkelt. Elmätare, Strålskyddsstiftelsen då. Men de här, är det de här nya som alla har nu? Är det någon bra grejer där alltså? Syftet bakom den måste ju vara gott alltså. Det kan ju inte vara, de här nya elmätarna kan ju faktiskt inte handla om enskilda nyttomaximeringsintressen, eftersom vi, ja, hur skulle du kunna göra det? Jag menar, vi kan ju lita på de här alla instanser som håller på med sånt där. Men de skulle väl inte manipulera mätarna ändå? Det tror inte jag alltså. Eller ha mätare som de kunde styra utifrån och så styra på lite olika sätt kanske till och med också. Jag tror inte på det här. Det verkar jättekonstigt. Det låter som ont förtal bara alltså. Jag tycker det verkar jättedumt alltså. Ja, på hela taget tycker jag det verkar jättedåligt alltså. Ja, och jag tror vi hoppar upp till Calcutta. Det är tryggt i alla fall. Man vet ju liksom att när man kommer upp bland skifur och de här grejerna, då är det mera enkla storheter, så man vet vad man har att utgå ifrån och man vet vilka målsättningar parterna allt som oftast har alltså. Och man kan väl säga så här, i Norrland har vi Indien, så Axel Oxenstierna på 1600-talet. Men det utvecklades ju en viss kultur som en konsekvens av det. Och frågan är ju då om Norrland därmed har nått den punkt alltså där man utgör jordens globala höjdpunkt alltså för moralisk fulländning. Eller om det kan ha blivit på något annat sätt av det, så att säga, den ändå rätt så intensiva och massiva påverkan man har utsatts för att kunna göra det här Norrland till ett Indien. Kan det spela någon roll, tro? Ta ifrån språket kanske, för ordstyr tankar. Det är väl ingen som har tagit något ord av Norrland dumskalle, det vet du väl. Alltså, nej, men jag bara ställer frågan hypotetiskt alltså. Så, alltså. Ja, men det är väl onödigt, det vet ju alla liksom, att när de säger någonting, då säger de bara viktiga saker liksom. Ja, men så. Ja, nej, fan, det där är konstigt alltså. Hur som helst då, regeringen krattar manegen för en kinesisk stor etablering i Torsboda, på tal om det här med miljön alltså. Det är ju speciellt. Självaste näringsminister Karl-Petter Thorwald, som fanns med på länk under hemligt möte förra veckan, det här vi har pratat om förut, där uppe på Södra berget, alltså där oppositionen inte fick vara med, och uppges ha imponerat på de kinesiska gästerna. Ja, det var för att vara på telefon och ingen såg honom, tror jag i så fall, men ändå. De blev oerhört tagna, sades det efteråt. Sundsvalls tidning har tidigare kunnat berätta om det hemliga företagsbesöket i Sundsvalls förra veckan. Nu står det klart att också regeringen är djupt inblandad i arbetet att sälja in Sundsvallsregionen till de kinesiska gästerna. Det visar interna mejl som Sundsvalls tidning tagit del av. Alltså, vänta här nu alltså. Regeringen är djupt inblandad i det här, visar interna mejl som Sundsvalls tidning har tagit del av. Där ser man. Ja. Det verkar inte upplagt för, eller det verkar inte riggat här på något vis alltså, för att exponera. Inte alls. Tusentals jobb står på spel och från Sundsvallsregionens sida sparades ingen möda för att imponera på de kinesiska gästerna. Delegationen anlände till Stordalens nya Clarion Hotel på Norrmalm redan under söndagen, och där väntade ett möte med regeringens företrädare under kvällen. Näringsminister Karl-Petter Thorwald, som fanns också med på videolänk och tipsade bland annat om det kinesiska företaget kunde utbyta erfarenheter om Sverige med Volvo Cars kinesiska ägare Geely. Efteråt fick näringsdepartementet beröm av de lokala arrangörerna i Sundsvall. Det här är ju väldigt konstigt alltså. Nu är det Paska där uppe liksom, och härjar har sig, och det är en massa sådana grejer. Och nu kommer kineserna invällande här i parti och minut, och det här är ju inte diskret och litet alltså, det här är ju på nationell nivå, och vad säger man i riksdagen, vad säger, ska man inte säga nej nu då från Sverigedemokraterna och Miljöpartiets sida? I helvete, så här kan vi inte ha det. Det är kommunister, fan. Ja, eller hur är det där egentligen, hur är den här kommunismen, vem fan ska, ja, ni vet det där själva alltså. Ja. Det där är ju liksom
Mrs. Liu och Mr. Han var oerhört tagna och rörd över gesten, klockrent av ministern och föreslår Gilles som referens, skrev projektledaren Pernilla Berg i ett tackmejl till näringsdepartementet dagen efter. Och också Business Sweden Keith Taylor var nöjd. Puttalai var väldigt glada och imponerande att man tog tid på söndagskvällen för att adressera dem personligen. Jättebra arbetat, Team Sweden, sammanfattar han efteråt på engelska då. Mailet skickades efteråt. Näringsministern verkar imponerat på de kinesiska gästerna. Regeringsengagemang i kontakterna med det kinesiska företaget kan tyda på att samtalen om en etablering pågått en längre tid. Va? Är det planerat? Ja. Vad sa Lavrov? Han sa, han förväntar sig att någonting med Kubal och svenska staten. Nej. Jo, det var så. Mm. Ja, precis, ja. Så var det. Och nu kommer kineserna. Jaha. Men vänta nu, inte de strategiska partners med ryssarna? Och tänk om Deripaska egentligen inte är någon oligark. Han gör bara oligarksaker. Som till exempel muta svenska för att se vilka som är värda sitt salt moraliskt. Oh. Ja, men vadå? Han har inte lyckats muta någon i Sundsvall då? Han har väl inte gett pengar till någon? Eller har han det? Giffarna? Ja, men det var inte så mycket pengar. Skitsamma liksom. Jaha. Högskolan? Nej. Det var ju dumt. Jaha, kanske fler. Man vet ju inte. Ja. Men vi ska ha kinesisk ägare på logistikfunktionen. Och ett gäng klåfingriga banditer som sköter det där. Så att inte en spänn hamnar hos ägarna sen. Eller hur fan tänkte kineserna? Ja, hur tänkte de? Kanske de måste, om de ska se till att det här inte återupprepar sig med. Det behövs ingen 200 års cykel här då för att vi ska ha en K.A. Wallenberg, ja, déjà vu. Nej, det räcker med 5 minuter skulle jag tro i så fall. Mm. Nej, det vill de nog inte vara med om de ska stoppa i massa pengar. Det tror jag verkar dumt. Alltså. Ja, det där är konstigt alltså. Regeringens engagemang i kontakten med det kinesiska företaget kan tyda på att det har pågått lång tid. Alltså. Men det vill man inte kommentera i Sundsvall från Dumbodels sida då. Och, alltså varken bekräfta eller dementera då. Och Bodil är nog den enda kvinnan jag vet i alla fall som har spelat drunkningsolycka för att kunna ragga på en snubbe. Men det är väl som det är då. Och jag vill inte kommentera vilket företag det rör sig om eller hur långt samtalet nått. Jag kan däremot bekräfta att besöket förra veckan rörde ett företag från Kina, säger hon till Sundsvalls Tidning. Hur ser du på att det rör sig om ett kinesiskt företag? Vi följer den nationella utrikes- och handelspolitiken i Sundsvall. Har inga lokala restriktioner mot något land, säger Hansson då. Och som Sundsvalls Tidning tidigare har berättat har utsikten om en kinesisk etablering väckt oro hos den politiska oppositionen i regionen. Oppositionsrådet i Sundsvall, Alicia Capiccia, ja, som är, det är kul namn det där, så Ina Lindström, Skandevall. Och har i olika uttalanden beskrivit Kina som en totalitär stat och uppmanat regionen att ha is i magen innan man ger sig in i ett samarbete. Men jag tycker man ska bara protestera rakt av. Miljöpartiet måste ju bara skrika. Det finns ju inga möjligheter när man står för ett land som har 30% av utsläppen liksom. Men kom igen, hur är det med politiska trovärdigheten? Lägg ner nu för fan annars. Ja. Och så har vi då Sverigedemokraterna och Skalin då. Ja, hans farsa sitter på möten med iPaden upp och ner liksom. Ja, men eller hur liksom. Ja, men det blir bra det här då. Ja, och så har vi skifer i bakgrunden eller ovanför alltihopa. Som ett svart moln liksom. Alla säger det är sol, det är sol, det är sol liksom. Ja.
Ja, ja. Men ändå alltså. Det är fantastiskt roligt ju. Ja. Det är dråpligt så det räcker alltså. Och ja, vad heter hon då? Kärringen med som anföll Marcus där. Och Matte där, vad fan heter det? Jag skickade dit dem då, för de hade ställt upp en delegation vid en ICA-affär. Och hon, den där, hon som är så jävla, ja, världens mest hedliga då naturligtvis, som visade sig då ha gänget med sådana där styrelseposter då, och det vart någon miljon sådär totalt eller sådär. Mm. Hon skulle vara ideell, påstod hon första, men det dök ju upp sen då att det var ju inte riktigt så, alltså efterhand. Vi kanske hade någon aning, jag vet inte. Ja, ja, det må vara som det i alla fall. Jag vet inte om hon är kvar faktiskt där uppe. Och ja, även regeringen har i andra sammanhang en njugg inställning till Kina. Så här beskrivs situationen i landet på regeringskansliets hemsida. Och det är också konstigt det här. Alltså, Kina är en enpartistat utan allmänna och fria val som vi har i Sverige utan valfusk. Alltså. Ja, politisk opposition är inte tillåten. Situationen för mänskliga rättigheter i Kina är allvarlig och har ytterligare försämrats de senaste åren, i synnerhet vad gäller medborgerliga politiska rättigheter. Bodil Hansen säger att det finns ett stort intresse för Torsboda, alltså den här logistikparken eller logistikcentrum, och att det förekommer kontakter med fler intressenter än det kinesiska, och det tror väl fan att det gör. Dumma vore väl de som försöker motverka den djupa staten annars. Det är klart att det måste finnas en del ryska och amerikanska intressen i det där också. Så, som naturligtvis flaggar upp för att det måste ju finnas konkurrens. Såklart. Eller hur? Ja, och kanske turkiskt också, man vet ju inte. Det kan det väl göra. Sådär. Mm. Perfekt alltså. Och ja... Det var 6 personer från Shanghai Putalai som deltog i Sundsvallsbesöket. Sundsvalls tidning fick ett samtal med en av huvudpersonerna i företagsfinansdirektör Han Songwei. Den fråga vi ställer oss är om det finns tillgång på kvalificerad arbetskraft i den utsträckning vi behöver, förklara han. Och det, så är ju, kan man ju uttrycka saken, och det är ju ett vänligt sätt att säga så här att vi tycker att den moraliska kompassen verkar fullständigt havererad. I den här delen av landet, och vi är lite osäkra på om det går bra, alltså man kanske skulle ha liksom, ja, någon form av själslig bildningsnivå för att man ska kunna göra det här ordentligt helt enkelt framgent, och det kommer inte så att säga ske under ledning av Bodil Hansson, för hon har ingen aning om den delen helt enkelt, och en sån som Jonny Skalin, han har om möjligt ännu mindre aning i den delen, alltså det är Sverigedemokraterna det alltså. Och ja, och Centerpartiet kan vi ju lägga ner och ja, och så vidare. Mm. Det är ju som det är det här nu. Jaha, och ja, som sagt, internationellt finns exempel på kinesiska företag som tar med sig arbetskraft från hemlandet. Han Songwei utesluter inte en sån lösning även här alltså. Och det, antal svenskar måste det till ändå alltså, för annars kommer det inte det där gå bra alltså. Det kommer inte gå, det finns ingen anledning till. Eller också kan man ju tänka sig att man etablerar det här, tar hit kinesisk arbetskraft, sätter igång allting och driftsätter och så, och sen så får man helt enkelt köra kingsa på kingsa. Ja, för det finns väl lite till svenska tillgångar i Kina som de kanske skulle vilja ha. Ja. Vad då? Skulle de svenska staten expropriera Ericsson i så fall? För att de ägarintressen utgör ett hot mot rikets säkerhet? Jaha. Ja, det vet jag inte om det är det tänkt på ens. Jaha, ja, men det kanske, det vet jag inte, kanske. Shanghai Putilai har över 8000 anställda i Kina och satsar på att bli världsledande på tillverkning av batterier till elbilar. Besöket i Sundsvall ingår i deras offensiva Europaplaner som tar sikte på 24-25 med cirka 1000 anställda i startskedet. Sundsvalls tidning har sökt näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson för en kommentar. Ja, vad ska vi säga? Alltså, man kan säga så här, är det nepalesiska det här då? Och det här Putalai alltså. Det, man kan få upp lite grann på det där och säga att göra en dockteater, för att göra en röstbild för dockteater. Att vända sin pupill. Vilka konstiga grejer. Ja, jag vet inte. Det är väldigt konstiga grejer överhuvudtaget tycker jag. Faktiskt.
Ja, det är ju faktiskt speciella tider, och den här veckan har det varit den mest speciella veckan hittills i alla fall. Och när i Ukraina och Zelensky och så här, det ska ju hända en del där nu, och det har vi ju sagt mycket om i den här delen. Och jag vet inte faktiskt om man, ja, Sanna Marin, hon har ju tråkigt alltså, hon måste få lite roligt, stackarna alltså, sådär. Och det verkar som att man har lite kul, eller vad man ska kalla det för, i Ukraina också. Så, och enligt Ukro-SMI-rapporter häktades en knarklangare i Kiev som levererade kokain åt Zelenskyjs partichefer då, eller partiföreträdare. Köpmannen togs på bar gärning när han lämnade över varorna till köparen, drygt 20 påsar färdigförpackade pulver, elektroniska skalor, mycket kontanter och även ja, ammunition då hittades hos den här langaren då. Och fotografera en bil där då. Det var ju lite klämmigt alltså. Och om Sanna Marin får parta, så måste väl kompisarna i Kiev få göra samma sak. Jag tror väl fan det. Måste ju gå rätt till här alltså. Måste vara rättvisa. Jaha, och oligarkens pengadragare som vänder sig till Sverige. Och ja, det där är ju mycket speciellt med Deripaska alltså. Det måste man nog säga alltså. Mm. Kriström, advokatbyrå, Ryska huset. Det är ingen dålig grej det här alltså. Ni ska se att det kommer till Kasman vad det lider i den vägen också alltså. Det vågar ni på. Så till och med att bulgariska ambassaden kan bli inblandad i det där så småningom. Mm. Faktiskt. Ja. Och det här med svenska bolag alltså. Det är ju en lite säregen grej alltså. Vem kan vara nummer ett alltså? Mm. Och man hävdar från Aftonbladets sida att man stal och sålde Joe Bidens dotters dagbok. Och det är väl ingen snygg grej det här med Ashley Biden. Direkt. Det smickrar väl inte för Joe kanske då, då. Så det är väl bäst att säga själva handlingen som tillgrepp. Då där. Det måste vara avgörande vad som står i den där, den amerikanske residenten då har ägnat sig åt för förehavanden. Det är ju av mindre vikt naturligtvis. Eller hur? Ja, det här med övergrepp på barn, det är hans fulla rättighet i så mått då. Jämför med att sno dagboken. Mm. Ja, men så är det ju naturligtvis. Och ja, det var väl lite taskigt av tjuven där, kanske säga. Och ja, och man kommer från rysk sida nu bredda möjligheterna att handla i annan valuta i det här alltså. Än att använda världshandelsvaluta. Mm. Kanske använda nationell valuta. Mm. Kanske inte skulle lagt alla ägg i samma korg som vi har gjort. Varför sa ingen politiker något om det? Alltså, husse vill inte det? Nej, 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 nej. Men nu då? Är det inte läge nu? Det här med Estonia. Är det inte läge nu? Mm. Ja, ja, ja. Såklart alltså. Mm. Det är nu de kommer. Vändningarna under galgen. Ja. De tiderna är nu. Det blir spännande veckor som kommer nu. Var så jävla säkra alltså. Och Zuckerberg säger att Facebook censurerade den här storyn om Hunter Biden efter en varning från FBI alltså. Och Metas vd sa att han bestämdes för att begrava nyheten efter FBI varnade honom för en potentiell rysk propagandakampanj alltså. Oh. Och Facebooks grundare Zuckerberg säger alltså att plattformen arbetar för att begränsa räckvidden för explosiva berättelsen om president Joe Bidens son Hunter. Alltså efter att en federal brottsbekämpningsenhet sa åt honom att vara vaksam om gällande utländsk desinformation alltså. Ja, det där var ju konstigt. Det gjorde han hos Joe Rogan igår här. Det verkar ju jättemärkligt. Det verkar gå åt ett håll. Det verkar gå åt ett håll faktiskt.
Och vad kan det här landa i för någonting? Ja, jag vet inte. Det är på Russia Today, så det är inte helt blygsamt då, om vi säger. Det är fantastiskt. Det kan inte bli så mycket mer fantastiskt. Men ändå alltså. Ja. Vi tar inte så mycket om det här med covid längre alltså. Det får ge sig. Vi kan inte göra någonting åt det ändå. I den meningen. Det är vad det är helt enkelt. Och ja. Amerikanerna ska få medaljer för sina insatser i Ukraina alltså, och amerikanska insatser och beväpna Ukraina, ja, kommer att få ett officiellt namn då, alltså de ska få såna här små brickor då som de sätter i långa rader så där, för tjusigt på uniformen och ja, vad ska vi säga egentligen i den meningen kan man väl, ja. Det betyder mycket byråkratiskt alltså i det här sammanhanget och ja, de brukar få speciella namn de här då och det ska ju bli lite spännande att se vad det här blir för namn och vi ska inte helt utesluta att det går att återfinna vissa ironier eller i alla fall vissa dubbeltydigheter i namnvalet här nu. Det kan vi vara helt säkra på. Det är jättelustigt, tror jag, faktiskt. Ja, stackars. Ja, Ukraina och Ryssland är för jävliga. Mm, sådär. Och ja, sådär. Den här FBI-räden hemma hos Donald Trump, det verkar precis som att stödet för Donald Trump går upp och det faller fritt för FBI och amerikanska justitiedepartementet. Mm. Det känns liksom som att det var riggat. Faktiskt. Ja. Ja. Det är nog tider för förändring nästan. Va? Det känns lite så alltså. Och USA ska inte ha något sanningsministerium nu har de bestämt. Det blev lite fel helt enkelt. Det gav fel opinionsbildsmässiga effekter. Man kunde visserligen inte räkna ut det alls. Men det blev så. Fan också vilken otur helt enkelt. Otroligt alltså. Mm. Det är som det är alltså. Och ja, vad ska vi säga mer? Alltså, Ryssland och Indien behöver inte amerikanska dollar för handel längre överhuvudtaget faktiskt. Och ja, det är ju som det är då. Och vad ska vi säga? Regeringen måste lova att inte utvisa kurderna. Ja... 10 000 kurdsvenskar kommer att utnyttja sin demokratiska rösträtt. Regeringen måste i god tid före valet bekräfta att överenskommelsen med Turkiet inte förändrar praxis. Det turkiska kraven om utlänningar får inte bifallas i Stig Kurdobaxi, Selma Brodre, Göran Greider, KG Hammar, Thomas Hammarberg, Pierre Schori på Aftonbladet Debatt. Det är inte alldeles säkert att man skulle vilja hamna på den listan som just uttalade sig. Det är inte alldeles säkert. Faktiskt. Vad sa ni? Inkubator för terrorism? Vad då menar du? Säger Turkiet att Sverige är det? Ja, det sa de, men ni har rätt. Det har rätt. Ja, men visst, så kan det vara. Alltså. Ja, det är lite sådär halvspeciellt. Alltså. Och ja, man får nog... Som sagt, den bänken i... Ja. Högsta domstolen eller hovrätten kanske. Det är en sträckbänk nästan när det gäller det paska. Jaha, som sagt, som vi sa från början, Mr. Snakemore, good luck deep state då. Och jag synar, säger Donald Trump och ja. Ja, ni får titta på den där. Så får ni tänka efter lite alltså. Och frågar då Joe Biden mig då. Är du säker på att vi skulle ha gått all in på den här alltså? Ja, som sagt. Ta det lugnt, Joe. Vi synar hans bluff liksom. Ja.
Ja. Som sagt. Det är som det är helt enkelt. Och ja, vi börjar väl sådär. Den här fjärilen var lite rolig där alltså. Jag la upp en bild på den här lite större fjärilen också. Så det, där får man försöka tänka till lite om vad det här är för någonting. Och symbolik och sådana här saker. Och, ja, om spindlar och allt möjligt finns det sådär. Jättekonstigt alltså. Och som sagt, vad kommer fram av det här affidavitet egentligen? Är domaren korrumperad? Jaha, det var dumt. Det får de väl inte vara, jag har ingen aning faktiskt. Men ja, det är väl som det är antar jag. Sen kommer vi till någonting som är jättekonstigt alltså. Faktiskt. Ja, eller vad man ska säga. Kanske då. Man kan säga så, faktiskt. Och ja... Två journalister och en redaktör vid Finlands största dagstidning Helsingin Sanomat har ställts inför rätt åtalet för röjande av statshemligheter, rapporterar Svenska Yle. Rättegången saknar motstycke i Finlands historia. Åtalet gäller en artikelserie som började publiceras i december 17 och handlar om verksamheten vid det hemliga signalunderrättelsecentret, en del av finska försvarsmaktens underrättelsetjänst. Det specifika som åtalet gäller hann aldrig publiceras eftersom försvarsmakten polisanmälde den första. I straffskalan ingår fängelse i minst 4 månader och högst 4 år. Vad kan det vara för någonting det här egentligen? Vad handlar de här om i botten, montro? Unik rättegång mot 3 journalister. Kan det ha med Stella Polaris att göra? I grund och botten. Kan det ha med kärnan i den här underrättelsetjänstverksamheten? Det här med Finlands sak är vår. Vad är det som är så viktigt som inte får komma fram? Vad är det? Vad innehöll de här jävla... handlingarna som förvörades på Hörningsholm som brändes sen där på, ja, om det var någonstans söderut, det var väl inte ända ut på Glade Kvarna, alltså, men sådär någonstans i Östberga eller sådär kanske. Vad var det här för något? Jag tror vi har varit inne på det. Jag tror vi ska titta på den här spioncentralen alltså. Användes de här informationen eller den här informationen för handel med dem. Vilka då med? Jaha, på båda sidorna på, jaha, på konflikten andra världskriget. Det var ju konstigt, hur kunde det gå till? Ja. Handlarna Patton, fanns han med i den här ekvationen också? Har Donald Trump haft Patton uppe där någon gång? Så kan det vara, ja. Hänger det ihop alltihopa? Nej, det gör det inte, för då hade ju alla andra sagt någonting. Såklart. Jag menar, och nu vill de ju inte säga det, för det blir det bara pinsamt att visa att de har ju redan vetat det hela tiden. Så, ja, ni förstår ju själva alltså. Ja. Och det är ju en... ja, Stella Polaris, ja. Konstigt. Finländsk IB förstod jag i någon mån. Det är ju liksom samma folk inblandade i det här på ett eller annat vis. Alltså. Så är det ju naturligtvis. Och Finlands sak är vår sak alltså. Det är ju lite speciellt alltså. Ekot uppgav att frågan yttrandefrihet ställs mot rikets säkerhet alltså. Ekot, ja, just precis alltså. Ja... Det där är ju konstigt alltså. Det där med Ekot verkar vara ett pålitligt gäng. Ja. Stella Polaris och 2017 tyckte han ner. Ja, det kan man ju säga alltså. Riggat för exponering tycker Stense. Ja. Ja, det var ju som fan, ja, det kan man säga. Alltså, hon här Salonen låter finsk alltså. Han tycker en svensk håller käften. Ja, det är sant alltså. Det är sant, Salonen. Det, så är det ju. Det ska vi inte fan förneka i det här alltså. Ja, och vem vet alltså? Vem vet vad Finland vet? Vem vet vad finska underrättelsetjänsten vet? Ja, vi kan säga att det är Ericsson och FRA vet ju i alla fall. Men att de skulle komma springa, nah. Nej, vet inte. Men vi övar som sagt för att det ska komma invasion från Finland av ryssarna. Som sagt, det är ju så bra alltså. Backlund tyckte Polaris. Ja, signalunderrättelsetjänst. Fröken Johanna, det ser man på, ja. Ja,
som sagt, det är som det är. Det är många som är på spåret, måste jag säga. Det är liksom lite kul. Fantastiskt alltså. Och Frankrike blir första land i världen att förbjuda reklam för fossila bränslen. Och ni märker ju naturligtvis ja, ryskt NATO, höll på att säga, men Omni. Ryskt ankare i statligt TV ligger i krig med NATO. Det är dramatik alltså. Nu får man ju säga alltså. Det är krig mot NATO, ett krig för vårt lands överlevnad, säger ja, programledare då, i ett klipp som delats på Twitter av BBC-journalisten Francis Scarr. Ja, vidare påstår Solovjov att Ryssland befriat 20% av Ukrainas territorium och 10 miljoner ukrainer från nazister. Ja, men några sådana fanns det ju aldrig då. Det var inga som låg bakom nazism som fanns i Sverige. Det finns ju inte på en karta ens alltså. Och som sagt, stämningsfullt med Conny på Drottninggatans podd alltså. Och ja, han är ju som en lekpappa alltså ändå. Det måste man ju säga. Han passar ju där liksom. Sådär. Jag tänkte jag skulle faktiskt höra av mig och säga jag kan faktiskt ställa upp jag också sådär, och för att få förstöra ett av, få ett dåligt avsnitt sådär, och sitta och salta mig med sarkasmer som fan då med dem alltså. Och sen tittar de inte fattar något och sådär. Sådär. Mm. Men jag tror att jag skulle kunna skärpa till mig lite och hålla faktiskt tempot på ett sätt som skulle kunna vara lite annorlunda kanske, men ja, några kanske skulle tycka det var lustigt eller så, eller ja, inte vet jag. Så Ukraina finns inte längre, kriget och landet drivs sedan i våras av NATO och USA. Ja, vänta här nu, vi får fröken Jansson dela in här. Vi får väl säga så här i alla fall, vi utgår nog ifrån lite grann att den amerikanska militären finns med i ekvationen sedan valet 2020, 3 november. Och då blir allt lite annorlunda. Vi får nog utgå ifrån det faktiskt. Och om vi nu utgår från den förutsatsen, man får tro det eller inte tro det, alltså, eller utgå från det eller låta bli. Alltså. Det är som det är. Och nu är det fredag alltså. Koldioxidbristen kan tvinga öljätten då Carlsberg att sluta brygga i Polen. Det börjar bli bra. Alltså, men vi har inte sagt ett ord än om dieselpriset eller elpriset faktiskt. Vi har inte behövt det än. Men ja, som sagt. Däremot har vi ju snackat lite om kärnkraft och sådana här grejer då. Och ja, som sagt, senast om Ukrainas största kärnkraftverk. Ja, ja, när logiken är bländande, alltså när ryssarna på utandningen ska stjäla den genererade strömmen och på inandningen bombar de allt sönder och samman alltså. Eller? Det är som sagt, motsägelsefullheten är rätt hyfsat tydlig. Sådär då. Ja, men ni förstår. Sådär. Och ja, amerikanska marinen övar på Österlen, lär bli en del buller från luftfarkoster, och så har man en bild på Kearsarge där hon ligger på strömmen alltså. Mm. Ja, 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 jag vet inte. Det är ju lite udda kanske. Sådär, får man nog säga. Mm. Och ja, jag vet inte hur långt vi ska gå. Vi kan ta lite gas också. Höga naturgaspriser kan leda till att vissa företag inom gasindustrin går i konkurs alltså. Det uppger den tidigare styrelseordförande för polska PGNiG Piotr Wozniak. Han klargjorde att gasbolag köper råvaror på börsen trots att priserna på det inte slutar att växa alltså. Och det här handlar om konstgödselföretag också. Och ja, jag vet inte. Vad är det där för någon prisbildning egentligen? Det var inte inflation, det var ju något annat. Alltså. Det var prishöjningar. Alltså. Vem står för prishöjningen och varför då? Det verkar ju vara som det hela handlar om en folkbildningsprojekt. Alltså, ju mer som exponeras, desto mer får vi också klart för oss. Omfattningen och vidden och djupet på det här folkbildningsprojektet. Det är liksom en annan dimension. Många är ju fast i det, då måste vi sätta åt de där jävlarna och sen kommer allt bli skitbra. Nej, det kommer det inte att bli. Det är när tillräckligt många förstår tillräckligt mycket av vad som faktiskt utgör det stora problemet i sak, det vill säga vi själva som har mer eller mindre vidgått den utveckling som har lett oss hit. Det är grejen. Bara om
individen utvecklas, kan samhället utvecklas. Och det är inte värre än så. Alltså. De här bröderna som hade hemliga möten utomlands, alltså, det är ju en speciell historia där, måste man säga. Och vad kan det där vara för någonting, alltså, de här från Iran? Det är som riktiga planteringar, alltså. Ja, det är konstigt, alltså. Mm. Ja. Det där är ju lite sådär. Och en del kan inte hålla sig från tangentbordet utan att tänka. Eller rättare sagt, fast de inte har tänkt, så är det också. Och ja, men det är bra mycket bättre nu än vad det har varit. Det måste jag också säga. Blekingebilisterna fick meddelande luftangrepp och fara, alltså. VMA där. Ja, är udda. Som sagt. Och det här med rekryteringen går åt helvete för ryssarna. De kommer inte få upp en enda soldat. Och så vidare. Det är bortom övertygligt nu. Och med det, kära vänner, så ska jag tacka för idag. Jag vill bara ha sagt att ni är fantastiska. Det här är en fantastisk tid. Och det kommer en ännu mer fantastisk framtid. Men det hänger på oss. Det är vi som ska utgöra den framtid som vi vill se omkring oss. Så är det också. Och med det så får jag önska er en trevlig fredagkväll och helg. Och så hörs vi senast på måndag. Jag tror vi klarar oss i eftermiddag och imorgon. Vi får se, helt enkelt. Men i alla fall, hur som helst. Trevlig helg.